Vi gör oss klara för start i hit nummer 28. Ja, det är Nils-Göran Karlsson in i första böj. Den är nyvattnad. Nu blir det tufft. Så kommer det Julius Olof. Daniel Nyqvist på tredje, gör det av Niklas Karlsson sist, Nils-Göran Karlsson. I ledningen, Jocke Jonsson, i sin Opel Kadett, före Julius Rode, Daniel Nyqvist, Niklas Karlsson. Sin kopparfärgade Opel Kadett. Det ligger inte speciellt långt efter. Ut på nästa arm. Jocke Jonsson, Julius Rode, Daniel Nyqvist, Niklas Karlsson. Nyqvist på en tredje, fjärde plats, Niklas Karlsson och femma, Nils Göran.